Som du säkert vet finns det många inställningar när du skapar en uppgift i Canvas. I den här filmen vill jag särskilt peka på tre av dem, därför att de är särskilt viktiga för hur uppgiften syns för studenterna och därmed hur tydlig den blir ur ett tillgänglighetsperspektiv. Jag klickar på Redigera för att komma åt inställningarna. Först av allt, uppgiftens rubrik. Se till så att den tydligt talar om vilken uppgift det är som ska lämnas in. Studenterna ser uppgifternas rubriker på flera olika ställen i Canvas, bland annat i en personlig att göra-lista. Och därför är det viktigt att de är tydligt namngivna. Som lärare är det lätt att tänka att själva modulens rubrik ger en tillräcklig kontext. Men eftersom studenterna även ser uppgiften på andra ställen än i modulen så behöver den ha en egen tydlig rubrik. För det andra, uppgiftsbeskrivningen. Du gör det så mycket tydligare för studenterna om du lägger in den i rutan för beskrivning istället för att lämna det tomt eller hänvisa till en studiehandledning som finns någon annanstans i kursen. Just i uppgifter finns också en funktion så att studenten kan få beskrivningen uppläst eller till och med översatt. Om du redan har skrivit beskrivningen i Word så funkar det fint att klistra in den. Och så sist men inte minst datumet. För att det ska bli tydligt för studenterna när uppgiften ska lämnas in så är det rutan inlämningsdatum som är viktig. När det finns ett datum här kommer uppgiftens rubrik automatiskt att läggas in i studentens Canvas-kalender och den visas i rätt ordning i studentens att göra-lista och på sidan för kursöversikt. Du kan använda rutan till parallellt och i så fall lämpligtvis lägga in samma datum här. Men rutan till har en helt annan funktion. Den använder du för att spärra så att det inte blir möjligt att lämna in efter ett visst datum. Den ger inte signalen till studenterna om när uppgiften förväntas vara inne. Så fyll alltid i inlämningsdatum och så komplettera med till ifall det är lämpligt att stänga helt och hållet vid inlämningsdatumet. Jag tar och sparar och publicerar så ska vi titta hur det här ser ut i studentens vy. Och här uppe finns nu rubriken jag skrev. Här finns inlämningsdatumet och här finns beskrivningen. Uppe till höger finns knappen Avancerad läsare där studenten kan få beskrivningen uppläst. Enkelt och överskådligt.